Jag tar mig till ett stort lager som ligger strax utanför Köpenhamn. Det är UNICEFs stora lager jag är på väg till. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så här enormt stort. Man brukar säga att det ryms 3 fotbollsplaner här. Jag tror nästan det är mer. This is the largest humanitarian warehouse in the world. So we have 800 different products here. Jag har fått lära mig att inom 48 timmar så kan man distribuera varor härifrån som når fram ut till byarna och människorna som behöver. 48 timmar. Det är ganska bra jobbat. So I want to show you the school in a box. School in a box. Yeah. It's got everything a teacher needs for a class of 40 children for 3 months. Va? Here. This is a solar powered radio. Helt otroligt. Den här lådan kan undervisa 40 barn. Det är alltså school in a box, så skola i en låda. Clean hands save lives. Jaha, what is this? This is our family water kit. Keep the children clean, give them clean drinking water. Det är som hemma. Håll ungarna rena. Se till att de tvättar händerna. Barnen får lära sina föräldrar. De lär sig i skolan hur de ska hålla sig rena. Och sen får de gå hem och lära sina föräldrar hur man ska hålla sig ren. Eller vad det nu är som de får lära sig i plugget. Så det är lite omvänt. UNICEFs centrallager, som också kallas Supply, är världens största distributör av vaccin. UNICEF själv står idag för 40% av alla barnvaccinationer i världen. På det här lagret finns över 5000 olika produkter. Allt från sjukvårdsprodukter till en hel skola i en låda. Hej, hej Eva. Nice to meet you. Yes. I'm just looking here. Okay. Hurry up, hurry up. Det är bråttom. Barn ska få leka nu. Nu får Röse skynda på. Så när den här packas upp kan man alltså göra sin egen svarta tavla och påbörja någon form av undervisning och lek på en gång. Det är fantastiskt. Så, can we close this? Yep. Nej, jag har packat för dåligt. Det går inte att stänga. Så. När man står här så kommer verkligheten verkligen nära in på. Det är en ganska märklig känsla att vara omgiven av så här mycket saker som ska rädda barns liv. Och insikter om att runt om i världen så finns det så otroligt många barn och vuxna som lider och som är beroende av de här förnödenheterna. Så det jag vill säga till dig, det är att ditt stöd till UNICEF, det är viktigt och det gör skillnad. Och det hjälper så många barn runt om i världen. Lita på det.